Prosit. Jag har inte köpt någon fel blueprint och skit. Så allting jag har köpt på det accountet går jag miste om nu. Du kan inte ta med det här accountet, det är ju dåligt. Måste ju bara lösa problemet. Jag har glömt alla inloggningar nu när jag bytte nya. Det fattas väl för inloggningar på Battle.net. Vadå? Fick fan inte nytt namn när jag bytte hans. Kan man vara så. Kröser din jävel. Jo, är du liv? Va? Du vet, jag gjorde som du sa, så bara skapa ett nytt. Du också. Du bara precis skapade ett nytt konto. Seriöst? Jag kommer inte ens jag att logga in. Nej, jag kommer ihåg, jag tror imorgon, en vecka exakt, så imorgon lär du gå. 7 dagar, jag skrev till dem. Ja, okej, var det? Ja, de skrev tillbaka, alltså vet varför det blev så? För det var många som rapporterade, men de måste kolla, späcka hela mitt konto och kolla, du vet. Att jag inte använder third parties programs och shit. Ja, jag tror jag också du vet för att det är så här. Det är inte så mycket spelat på det här kontot. Jag har 10 kills, alltså. Jag vet, jag får kolla. Ja. Ja, exakt. Det blir. Men, om du kollar på killsen, vet du. Så är det inte, alltså det blir så, förstår du. Det är bara för att jag inte dödat så många. Och jag har inte dött så många gånger, det blir ju så. Ja, exakt. Alltså, vet du vilka botlobbies jag har fått, eller? Ja, men det kom du, och så har vi med oss Tobbe också som är bot. Oh my alltså, god, yo! Inte, alltså. Det här kommer bli skitigt. Men ej, du måste droppa vapen till mig, bara så du vet. För jag har inga vapen, alltså. Jag droppar vapen åt er två, det är inget fall. Nej, alltså. Jag menar, vi får köpa fler loadouts bara. Ja, vi får loadouts som helst. Då börjar jag plast. Måste ju droppa vapen till. Jag kommer inte droppa några vapen. Plast största råttarna. Kan de bjuda in mig via Discord? Ja, så fort jag är i lobby. Jag behöver göra en jävla double kill till. Jag tänker inte göra något annat. Jag ska ha den. Nej! You name! Kolla botten! Oh my god! Oh, det här kommer bli skit. Det här kommer bli så jävla. Ni får springa runt med era autokill och utan suppressor. Jag kan inte ens göra loadout. Jag kan inte ens. Jag kan inte göra ett skit. All right. Vänta, ska inte någon av er vara leader istället? Jag kan inte starta en lobby. Jag kan inte vara leader. Vettel. Kan du inte starta en lobby? Jag ska peka i olika. Acceptera. Dennis, kom nu blir det botlobbies. Vi bajkar med igen. Det här kommer. Det är troligt. Stopp. Ärlig, det är bara jag. Jävla. Petervågen har bjudit in dig till att spela vår. Oh my god. Jävla. Vilken fantastisk. Och du, vad är det där Beatle? Yeah, boy. Hallå? Beatle! Jag är den Beatle. Åh, herregud. Alltså, ey, Christ, jag spelar förut. Ey, vad heter det? Rebirth, du vet. Alltså, ey, alltså, det var inte människor. Jag slapp på ljud, det var inte människor. Det var så här, ey, det var så här, jag gick ut, du vet, så här, träna på skjuta, vad heter det? Så shoot practice, du vet, training. Det var helt sinnessjukt vilken lobby vi fick, alltså. Jag vill ha tillbaka mitt fucking konto, alltså. Jag orkar inte spela fucking allt. Den är helt grön också. Har du fixat, vad heter det? Dark Mare? Ja, det tror jag. Jag har haft det fan hur länge som helst. Jag bara suttit och väntat på.
Aha, jag tror du körde jämt med guld och vad heter det? Diamonds ju. Jag har aldrig kört med... Inte diamond. Nu? Jag har aldrig. Har du inte? Du hade väl diamond på sniper, hade du inte det? Guld. Men nu då fixat Dark Mara. Det har jag haft. Hur länge som helst. Ja, droppa inga Dark Mara bara för att du är fucking level 18 med Dark Mara. Det är sass dir. Jag kommer bli bannad inom 10 sekunder. Vad ska man spela med nu? Jag har hört att alla börjar spela Otis 9 och den där Stoner. Ja, man nerfat den in. Har nerfat Otis? Den är bra. Otis är supposedly nerfat. Get yourself the proper warm-up. We'll be deployed soon. Jag är ju matt. Det är inte så mycket, vad heter det på, va? Jag har ingen rain. Ja, det är typ som MP5, man, alltså. Thank you. Jag hade bra första loadet. Jag kunde välja om det var kill eller krigning. Det var bra. Jag kan betala loadet. Va? Har du rökt krigning som level 1? Ja, den låg där på mina kladdvapenkassar, så jag inte låser upp dem, så kan jag använda dem till level 4, tror jag. Du kan ju ta deras vapen också, på laddaten. Alltså, de har ju så här, man kan ta välja deras vapen. Vad fan stannar framför mig med sin fallskärm, alltså. Men det är folk på väg dit. En är här bakom dig. Två, ett helt lag landar där. Ett helt lag landar där. En kommer framför. Wow! Okej, okay, de är här, men var är ni då? Ja, ni var, varför landade jag ensam där? Nej. Men jagade mig. Okay. Asså, det var 10 pers där, asså. Listen up, soldier. Du är chala någonting, eller? Ja, det laggar inte dåligt heller, jag kunde inte skjuta. Det laggar också. Jag tar nästa resist, eller? Ta den, så köper vi loading. Det är folk här. Har du bara fått en grej? Ja, men det är folk här.
blev snipad bakifrån, jag vet inte hur. Jaha. Stod där vid koppen, Kreis, jag tror hon köpte. En död. En död. Ja, jag dödade en, han var framför mig precis. Ligger. Blottak. Kom in. Cracked. På blå. Jag bara hoppar ner. Är du safe eller? Jag hoppa ner. Vänster om mig. Nej, downad. Du är ensam. Kom bort på resten. Nej, asså. Vad skojar du eller? Var kom han ifrån? Fan kan en nailgun förlora mot en pistol och den måste vara söndernärfad eller? Det beror på range. Nailgun är skärgad. Fort. It is what it is. Trycka lite hårdare, vet du, på de här botten. Det är ju det första jag tänker på. Helvete vad du har spelat mycket grejs för level 518. Oh yeah. Kolla mig, jag är level 1. Det är en boy, hur fan blev du level 1 alltså? Yes. Går bra. Ding ding. Ding ding ding. Åh, night mode, hur du kommer. Jag har Let's get down. Let's get down. Men alltså vi behöver inte jobba skäva, alltså vi får pengar för döden nästan utan det. I'll take it.
Jag rånar folk med min kniv. Jag måste ha kapis, man kan ta i luft. Ja, två lag till tror jag, minst. Ja, då blir jag laddare. Det går bra nu. Vi behöver lite pengar tills vi har med loadad och kan 600 eller 500. Ja, ska vi köpa en laddel? Yeah, boy. Ja, det är råden. Ja, nu. Let's get down, let's get down, bitch. Vill hon droppa en sniper så jag har stått plast. Droppa cashen plast. Jag har pengar på grejen, jag kan inte droppa. Okej, okay, här då, här. Destination mark. Är någon på tåget sen? Hey, är den här? Ingenting nu. Ska du droppa någonting nu? Ja, nu. Vi måste alla vara. Jag gurrar. Du går till höger, spawnet till höger, så tar du new default. Det finns en krig där, den är bra. Oh, thank you a lot. Jag tar hans vapen, han som är där. Bra. C58 och Otis. Jag vet inte hur han har byggt den alltså. Ja, jag vet inte hur fan han... vad är det för Otis han har, men... Jag springer med den som en jävla snigel. Ja, seger inte. Kan du ha den? Jag vet. Försök se vart fan han är. Vi behöver en UAV alltså. Var ligger du? Var är du M13 plats eller vad är det? Eller det är down. Spark condition in way.
ligger alltså loadad på. Mick in i tunneln, crack. Nej, fuck. Nakatomi skjuter på mig som satan. Ja, vi är högst upp på Nakatomi. Jag ligger safe nu. Han ligger kvar. Han sitter headglitch här alltså. Jag kan inte se allt. Var är han? Upp eller ner? Typ mitt jävla. Han sitter som jävla headglitch alltså. Ja. Oh. Where have you come from? Han satt på historiens äckligaste headglitch alltså. New name, kom. Du har köpt plattare. New name, kom. Du kunde fått mina pengar. Jag måste köpa plattare alltså. Här har den. Här vi behöver 200 till. Kan komma mot dig. Area's been looted. Down. Watch for enemy contact. Nu på dörren här alltså. Nej, någon som är här. Om jag är gratis när som helst. Rick 6. Asså, du ser på mig asså. En landar på övrighet. Han på taket manglar med oss. Har du break? Han har brett sina ben. Här finns en bullfog och en C-tryck. Och bullfog är med. Du har en flygtäckning. Bullfogen är med sin sida. Något mås. Jag har hittat den här. Bounty kommer hitåt. Ja, det är han. Ingen klass. Han är murre. Ja, ingen klass som är ghost, boys, ni vet, boys. Det finns ju en klass som är ghost. Nej, hittar han inte. Yeah. Så jag får ändra det sen nästa game. Ja. Ska jag... Nej, jag har inte någon klass med ghost, alltså. Jag kollar.
Svär på Guds. Ja, de är uppe va? Tunne. Nailed me like. Let's flee to Hagen. Han är ett där inne. We got recon. UAV entering the AO. Han är på översidan. Jag skjuter mot dem, du tar dig upp om då. Det hade varit chill. Sitter och snipar mot mig. Friendly UAV over. Be advised, UAV is being off. Enemy UAV overhead. Ah, det är en till upp. Det är en på lastbilen alltså, här bara tack på den lastbilen och stanna. Ja. Jag är safe. Oj. Jaha. Har livet av dig byte. Har det här? Vi har pingat den. Vi är med på restaurangen. Vi landar in där. Här finns det grejer, jag ska bara hämta grejerna här. Åh, oh, vad har de sagt på mig med? Jag tror inte på den killen. På mig, Chris. Jag kan inte göra dem, jag ska göra dem. Han är på mig. Han wallbangar mot mig, han vet ju precis vad fan jag är. Jag är stekt åt alla håll, de håller mig, vart fan jag rör mig. Men ta den. Cash. Jag vet, jag väntar på. Det här laget ska dö, grabbar. De sitter. Fast, vart sitter de? Mitt på restaurangen här borta vid fältet. På mig. Nej, one shot här. En till i min rygg också. En till hoppa ner. Downad.
Vänta. Han har sett dig. Och jag vill inte att jag ska ge kamps HP. Jag blir snipad från tonet. Ach, jag är död alltså. Raid knappen jag går ut och... Du släpper in Ali. Har du fake? Ja. Det gör han. Han hoppar från Akatomi. It's one shot. Enemy UAV overhead. Jag ska se alltså, om den här default finns någon ghost class. Ja, Ghost. Sitter här på tornet, ja. Och ovanför oss här plast. Breaka han med blåa kläder, hoppa ut. Ja, det är han gör blåa kläder. Turkost blå, va? Ja. Han missade att komma också. Det är teammate, det är han. Han är under oss, på väg upp. Vad är det att säga, Ali? Ja, den här. Jag breakade en kille och han downade mig. Han slår mellan tälterna vid... Down på gatorn. Resta honom, han resta honom. Högst upp Nakatomi. Down. Massa grejer här. Ja. Fan vad alla kör med snipers. Jag vill inte ha snipers. Kan jag få något annat? Den är bild som ett rövhål alltså. Så där. Oh, grabbar, bakom. Ska vi gå på dem? Vi har folk som... Ey, vi har folk som kommer in natten. Ja. Här, wow! Vi park, eller? Är nej. Alla tre till den här. Park där borta. Vi måste park. Vi måste släppa det här. Oh my god! Vinrött hjärta. Jag har 10 000 ass. Vänta. Flasha. Pusha. Han är närmast andra sidan, han är down här på hjulet. Jag skjuter han uppifrån. Okej, det är huset mitt emot oss också. Han står i fönstret, sniper. Enemy UAV overhead. Jag dödade en kille fyra gånger. Det är en kille där. I need recon on my position. Åh, här är jag. Stubb, en är längst upp. Sniper, längst upp.
Är det en jävla sjukdom fortfarande alltså? Samma jävla snubbe som har dödat mig tre gånger. Så pallat. Vänta killen. Ja. Ja men det är blåa jävla snubbe. Ja det är inte blå. Kom, vi går och köper ut, Satsa på att köpa ut. Köp ut en, du har pengar. Jag har inte pengar. De är under dig, rakt. Ut på gården. Så den lilla gården här, mellan. Ner, här. Ja, höger ner, här. Jag ser på djurvin. Sikta mot han, Ali. Kolla. Kommer nu, två stycken. Kolla på dörren, ser ingen. Där är det, ego, push it in, push it in. Det var roligt. Det är 100 pers som snipar på mig. Lejta, lejta. Kan ni snipa på bakifrån? Det är bra. Nej, typiskt. Ska det vara någon fucker där alltså? Ja. Den killen har död, McNillan har fucking död mig 6 gånger den här matchen. Skojar inte alltså. Fuck alltså, jag måste fixa ghost loadout bara. Hemligt. Hemligt, ja. Toppfågel. Beetle, den är också ännu mer hemligt. Det är Attili. Boy. Ja, jag ska bara göra låtskript så jag kan göra loadas nu. Ali, du borde ha den. Gör en ghost. Ja, jag har gjort den. Den är ghost. Ghost, men... Ghosten, men... Vad är det för jävla CR58 då? Den är fucking rosa. Det är snyggt. Vad är det för något? Diamond. Hehehe, boy. Diamond på vad? Eld och låger. Den var tjock cool alltså. Hur fixar man den då? Aha. Diamond. Jag har ju ett superställ inne på den här skit. Man går in, man står still, man skit. Skit alla dina kolor, skit. Så du sparar en zombie, hoppar ner, tar hand, står uppe, dödar sig. Och så står du still. Det är inte svårt. Det är svårt. Man kör upp i runda 20, inte mer. Det sen så blir det för lite extra. Till er som vill ni ska göra en video. Nej. Var det svara sniper? Fan vad drygt det var. Riktigt. Ganska kul dock att springa runt och köra sånt. Så kul i en timme sen ut. Så det är drygt. Ja, jag håller ut 2,5-3 timmar. Oh. Jag känner ändå inte att jag på alla sätt är med grindar.
Jag funderar på grund, men där har jag kommit ganska långt för att man använder vapen här ju. För ultra eller fan, det är mycket eller vad heter det. Det är mycket enklare för att vara en skott som gör det här. Så augen är fan bra. Jag svär på allt. Den är fan bra alltså. Alltså shit. Det blir att jag måste pisa mitt i det här gamet. Jag kommer att kolla på min motorcykel. Motorcykel. And I'm feeling. Åh, shit. Nu. Matti, nu. Nu. Nu är du med, eller hur? Tack, Matti. Jag har skaffat fler kompisar. På nya bot. New name och Beetle. Level 20 och level 6 är de. Ingen prestige. Vad vill ni hoppas? Ska vi gå super eller? Lala. Sweat. Men en kalkon på vägen bara. Snälla, snälla, snälla. En kalkon på vägen. Ja. Back. Absolut wild. Ja, han stannar inte, vi ska bara ta med en halvgång. Men vad fan du är den för? Dad. Jo. Snälla, det här är inte unga stunder med Beetle, okej, snälla. The Beatles, except for the Beatles. Kolla här, men asså han new name är Batman slappsugare asså. Jag driver inte asså. Skylla dig själv om du springer bakom mig. Ja. Ah! Hopp plats där. Ska inte skydda. Vad hände? Hoppa ju vid direkt alltså. Köpa dubbla eller? Ja, gör det. Men här har du ett swift på en bully. Snyggt. Perfekt, jag är ju killad och klar ju. Ja. Två skjut på bajen. Jag undrar, är det de som är borta på Torres som har band? Måste vara. Jag är till UAV ficka. Perfekt. Pop it, pop it, pop it, pop it. Pop it like a sound on the pin. Det är två lag här, det är två lag här, det är två lag här. Det är fler, tre lag, två lag här. Plus att de har en boss. Kommit med dörr. De droppar advance precis. Yes, yes. Grän. Hjälp upp taket. Död. Här inne. Kreis. Ja, ja. Okay. Stackat, oh stackat, stackat, stackat. Jag vet inte vad jag fick. Bow. Wow! Ah, det är inte bra!
Alltså jag bara jag där hela tiden. Jag vet inte. Killa, killa. Det står bakom oss. Han är bakom oss. Eller plats fick du honom. Ja, han är där borta. Sniper. Down. Jag är down. Höger om. Och vänster om. Det är två stycken. Två kvar. Resta där borta nu. Ja, jag ryggen mår mig också. Shit, vad folk var där. Hugo ställ på tal. Jag ska vara död. Faggot! Jo, det är någon som inte har fått andra låda. Fan vad nice. Jag har inte gjort det. Ändå klåger! Han sprang där precis. Ska vi gå och pusha där? Nej, jag vet inte. Det är fyra sniper på. Här har du plåtar. Vart? Ah, ja, vi pushar. Fuck you. Fuck off! Jag hade typ 30k alltså. Alla ni hade 9000 var. Nej, det kan vi inte ha. Jo, jag svär. Jag hade 9 lax. Plast hade 8. Och New Kid, eller jag får säga New Man. Jag fattar inte varför jag inte Det var den här alltså. De är här borta, De har inte slutat våra grejer. Det är någon som blir skjuten alltså. Stannad. Jag kommer. Dubbelstannad. Jag downar en. Oh my. Jag kommer bakom oss plötsligt. Dina gamla vapen här eller? Ja, oh, nej, kom helt in nice här. Du har du downat den? Ja, men är det alltså? Fan. Två till i laget här. Tre är de. Tre? Wow. Det vet inte jag, då måste vara de som kommer helgen. Är de vid våran loadout eller vadå? Nej. Nej, de är vid den andra shoppen alltså. Vänster, nära vänster. Ja. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Den är ju här. Han dödade dem alltså. Ja, det är en till här borta. Moving here. Han landar precis in. Du såg han springer där. Var? Där vänster, kolla vid lastbilen. Där. Han sprang ut från där, exakt där du pinga. Ja, det bryr mig också. Hade de inga pengar nu? Du ser han springer på kullen. Kullen? Ja. Han är han på.
Du slår han igen. Höger. Höger. Där springer han. Du ser han, Kreis. Du ser inte han. Tack då. Mm. Där är de. Två nu. En bil, andra bilen, det är en dörr! Kom till koppen, köp bilen. Han tog bilen där andra. Ja. Men det är en jävla till här. Det där var pain alltså. Jag murrar här borta också. Här. Okay. Är du möter någon gula på plats eller? Dina vapen kvar eller Chris? Kommer bil. Allt är kvar. Alltså de du dog med första gången här nedanför. Nej. Det var här. Du här är där, ja. Håll dig i luften, plats. Nej, det är fint. Vi har tagit ziblar. De har ju satt in. Burger. De har köpt ut. Ja, rösta på våran loadout. Det är jobbigt att kolla på fotboll samtidigt och spela. Gå dit och döda han alltså. Chris. Vad äter upp han? Där på taket! Han hoppar ner. Han hoppar ner från restaurangtaket. Han har sett er alltså 100%. Han ligger säkert där. Det är ju stora packar precis där. Han hoppar därifrån mot det huset. Mot Lodi typ. Han är här alltså, han kan inte springa så långt. Han är där. Han är halvbrek alltså. Han tar bilen nu. Shot. Han har hoppat ut. Vänster, Chris. Vad? Där är jag, där du siktade sprang, över vägen. Boy. Vad är det gjorde han? Jo, jag sa på att han sprang över vägen. Han har lämnat gate. Ja, oh, där. Nej. Där framför dig, superstor. Sniper. Okay. Oj, ni måste ta er härifrån alltså. Det är en här inne i super vid mig, Kreis. Bakom dig, Kreis. Jävlar. Ta den hoppen, stressa in. Ni kommer ha folk som står och håller er nu alltså. Hehe, boy. Vad? I'm down taket. Ja, det är vi, Kreis. Du har mammas game, Chris. Jo, jag ser på allt du spelar bra, alltså. Jag älskar när du spelar med AR och SMG, alltså. Jag har börjat vänja mig vid. Jag har tappat sniper-känslan helt. Fan, det är skitkul att se med sniper och eller med AR. Jag hoppar på loading. Nej, jag har ingen loading, men jag ni fattar. Men gå. Du tar perks i alla fall. Vill du komma till dig? Kan jag droppa något till dig? Taket! Vilket tak? Där ja. Hitta vapnen. Hur ser ut med airport-taket? Såg du något när du landade?
Nope. De håller för sönder oss. Och en hoppar mot Rido. Han är inne i Rido. Jag kommer bort till dig, Annie, så får du lite vapen. Vill du ha en stoner eller vill du ha en para? Nej, så är det taket andra borta, där borta med. Stoner. Bred vänster om dig, Kreis, har du den. Kreis, vi hjälper dig, hjälper han först. Jag går upp på taket. Det är på mig nu. Han är down där uppe. Back off! Bakom dig. Han är jävligt taggad där. Folk i zonen. Det är en här inne. Han är död, han är död. Han var ju här. Kan ni täcka mig så jag kan köpa in här? Oh fuck, sniper! Jag behöver... Han är nere vid bussen och taket. Fuck, skoja med mig. Det är vårt taket. Ja, mitt emot dig, mitt emot dig. Han är in, sniper! Ooh, du såg han. Där ja. Skick. Fortsätt. Han ger sig inte den äckliga snipern. Gå ner på min, mitt lik vid busshållsplatsen. Plata innan du gör något. Plata innan du gör något. Snipern, ställ dig bakom den här. Ta snipern, ta snipern. Någon sniper på dig. Så, ner med här nu. Ner med smutsen. Bakom busshållskuren. Kuren, kuren. Höger, Ali. Höger. Nej. Ja. Asså, att han inte ger sig. Du ser. Du har 5000 på dig också. Ja, höger, höger, Ali. Du måste gå höger. Ja, jag skiter det. Skiter det. Blocka han nu när han kommer. Bra. En till. Han ligger ju ner bland grejerna. Break. Kom igen nu. Han är mellan trapporna. Där ja. Bullen. Så! Bra bort med han. Jävla smuts alltså. Tjum, kör gubben. Hallå. Vi måste ta oss över. Tjumsidusan. Ni har råd på. Ja. Men ta ett typ. Fan, mina vapen har roterat. Någon köpte ut i den här shoppen framför oss. Plast. Droppa cashen till plast. Eller plast, droppa cashen till Ali. Ja, plast. Kom. Kan ni köpa in en igen? Plåt på mig och... New name. Framför. Det var två, en till vänster. Plast, han sköt på någon bakom mig. Du måste kolla bakom gå mig. På bajen, gå på bajen. Bakom mig, plast. Bakom mig. Åh, vilket dag. GG. Jag går mot hoppen, plast. Det är en kill där inne. Åh, där var han. Åh, vad snyggt! GG. Jag har dem i downen då. Jag kan beama där borta, så jag blir med. Det är beama där inne alltså. Ja, man. Jävla bull. Lol, vad häftigt det blev. Han hade ett hopp i killen. Ah, fan då! Dra ni ett game utan mig, för nu kommer alltså, de att komma ihåg nästan. Jag var med om. Alltså, åh! Jag kommer tillbaka om en stund igen. Ja. Vem blev leader? Vill du lämna gruppen? Jag har gjort det. Nej. Jag har stängt av spelet med, så att... Men... Ja, du har bara stängt av spelet. Ja, du det då.
Alice, starta en ny grupp så får du bjuda in mig och Plast. Du får vara bot leader. Vänta. Sen det blev. Vem vart Jag har den tillbaka till. Okej, ni får lämna. Lämna Chris. Så. Ja. Vad ska man köra med nu då? Alltså, finns det något som är bra bra? Stoner är ju bra bra. Så som det ser ut just nu alltså. Fara. Fara är brutal. Men det är rekylen på den här de har kickat. Vad är det för jävla reticle du har, Chris, som är grön på? Det är zombie. Är det zombie reticle också? Mm. Jag tror det är så. Man kan låsa upp rökkål så här. Vi hade inte det innan den patchen hade innan den patchen hade vi inte. Vi ska se. Sätter det var en hel. Den heter så mycket som Scalpel. Kolla om du har den också. Jag fick in en massa nya nu med den här patchen. Nej, jag hade den inte alls. Vi har alltid haft dåliga MS. Det brukar vara bra alltså. Han är ett vapen! Fan! Fan kom
kommer de ner innan mig? Jag fattar inte detta. Vad är mitt problem? Jag ska sönder alltså. Folk vi är, eller? Jo. Det är folk här bakom mig. Den här. Han springer in här. Den här. Ska vi köpa loader? Ja, plocka upp, plocka upp. Du har bounty dem du fan. Var det så? Var det närmsta hopp? Perfekt. Någon som har extra AR eller 60?
här. Fan, tog Baltic vägen? Tog han? Han tog, ja. Vad? Wow. Det är någon sniper. Tror du helikopter? Det är folk under oss här. Han sprang precis in. Ja, 10 meter. En till. Jag går, han är precis under mig. Jag går in och så tar jag Daddy. Han springer ner. Nej, det är såna. Burgerlök, jo, det är svensk. Ja. Jävla, vi drar mot vann till. Han bara dör, han bara snackar sig så på sidan. Var det? Ja, han är svensk. Okej. Han är mitt öppet, alltså. Han är här. Kör. Andre, you can down here. Rest. Båda, kom igen, ner med dig Ali! Ner med dig Ali! Du skojar! Han har en äcklig kött där! Herregud! Jag bara hoppade ner, jag visste inte ens vart han var. Gör om huvudet. Gör in läget huvudet! Fucking shotgun, alltså. Luminate. Jag hoppas att dina händer faller av. Du får stoppa den upp i axeln. Fuck om du gör det. Det är du som är lider. Va? Va? Ja, de har ju att vea på dem. Ja. Ali, stoppa ner den där. Det är jag. Sorry, det brukar inte vara jag. Därför. What the fuck? Han bara hoppar ut och... Han hade ju att vea på dem där. Jag vet, men så du hur han hoppade ut eller? Han kollade inte, så han pre-fire innan han visste vad killen var. Powering off. Han kanske var bra, så det är bra bara. Powering on. Mic off.
Hey, vad fan hände? Söka från lobby. Jean-Pierre. Boston, boss. Tobias Roholt. AKA new name. Luktar bort lobby. Fick en lobby jävligt kattar. En video ska släppa 2060 med dubbelt så mycket RAM i. Varför? Vad sa du? Jag ska släppa 2060 med 12 gig i RAM. Det är ju det, det är ju där alla budgetkorten stärker i minstern. Rätt rimliga priser ändå alltså. Det var inte så här 20 000 för 30-90 utan det var ändå någon tusen lapp mindre alltså. 19 000. Nej men 30-90 säger du. Ja, 30-80 med och 10. Wow. Okej. Okay. Welcome to the war zone. Face over, mate. Jag vill ha snabbt load, jag ska bara pusha. Ni, man ger nog hänger på fyra skavs i dag. De lämnar den i fred. Landar väl folk här, gjorde det inte det? Jo. Han är här under mig. Fan är du, Kreis? En går upp. Yeah, boy. Jag har tagit lite kniv en fjula gånger på honom. Jag skulle gå ut och leka, idiot är jag. Vad skönt då? Fan vad dålig jag är. Du vill ha kniv i ansiktet på mig. Det är ripped us. Ni borde gå och köpa lov, du pitar dem. Ja. Det är jag. Ja.
mycket AR eller plast? Var är den på Nacka, säger vi? Nej, ingen aning. Var med oss? Ge mig pengar, jag behöver använda det. Där uppe. Det är han som tog mig, han vill jag ta. Han vill jag ta. Ge mig plåtar, Ali. Ja, här. Plus, har du UAV? En landar. Han här uppe vill jag ta. Gör mig. Avsluta inte han, okej? Nej. Jag ska ha en kniv i huvudet, tänker jag. Han står och kollar på huvudet. Men vad fan? Var han ensam? Tog direkt, va? Jävla smutt. Ja. Har du snipat han på det eller? Ja, 16. Yes. Han sprang in. In i höghuset. Ja, så det är väl 3-4 pass här uppe. Han är här. Han pickar oss. Enemy UAV overhead. Enemy UAV. Vänta. Vi går upp till platsen. Det sticker till på UAV. Det är ingen UAV uppe. Eller vad säger du? Det är lite sutt. Över eller under dig plats? Över. Går vi längst upp alltså. Då går vi längst upp. Ja. Jag kan... Precis så jag kan få ner dem med plats. Det är ingen problem på harket här. Nej. Vi måste ta ut varandra då. Kom i luften här, kom i luften här, här, här. Ja. En till. Han är inne i det garaget. Bara håll helikoptern här. En till här till vänster. En är down, above. Han laddar uppifrån. Längst upp på det här huset. De har klaster på sig. Ja, nice. Nej, fan. Hoppa ner nu precis. Skulle gått massa mer grejer nu med. Ja, det lurar tror jag. Teammate is redeploying. Stand by. En är död. Han lyckades köpa in ändå. Ja, de andra två är på taket. Kom ner på mig, här är grejer. Jag landar på några grejer här. Nej, han är nere i EU. Exempel 4. Fan, han lockar den ena av. Jävlar, han är på väg upp i hissen. Ja, han andas då länge. Ja, bra, Ali! Tack så mycket!
Gå in i trappuppgången. Alla i trappuppgången. Vad fan blir jag skjuta? Inga grejer här, ja. Ja, ah, okej, okay, inga pengar. Du har min sniper och OTS där. Det var någon som sköt på mig, alltså. Ja, ja. Den andra är längst upp, alltså. Han, längst upp. Han måste ha någon av era vapen då. Exempelvis den där är bra, ja. Vapen är, jag hörde han droppa in. Jag ser. Va? Jajamän. Gå, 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 klippa. De har ju loadie där, de jävlarna. Hur? Bort med skott. Snipp, snipp. Bra, tack. Han där uppe, du måste få bort honom här lite. Dust, går du att ressa eller? Jag ligger ju sketan på. Nej, han fick honom. Gå och ta lådan, vi skit i det. Fixa det här. Och han tog murre. Längst upp eller? Ja, rakt på dig. Andra sidan. Du kan nog ta hissen, hissen. Om man inte sitter på hissen. Upp. Larry. Han är över mig. Du har, nej! Jo! Bra! Fan vad nära det var du. Ja, hur fan vi... Alltså han bara hoppade och visste att jag var här alltså. Det laget var riktigt konstigt. Från första början. Hopp, hopp, hopp! Skjuta, skjuta! Vad seg denna. Jag snackar på mig. Istället för att skjuta på han, sköt de på dig. Oh my. Bro, det var det segaste ADS jag sett i hela mitt fucking liv. Donner. Tack så mycket, Ricardo. Tack, gubben. Det laget var riktigt svettigt alltså. Vi är fan i downtown. jag tycker om downtown, men då ska man ta det lugnt, chilla som de gjorde, hålla sig på ett tak. Ser man och dyker man på det, sen kommer man upp ett tak igen, sen dyker man ner igen. Gör man så. Varje person jag dödat. Oh my god, no, he's level 20. Oh my god, no, he's level 20. Jag måste vinna, jag måste säga till dem. Welcome to season 5 reload, motherfuckers. Skutt, jag har haft skitroligt med det. Shit, asså. Jag hittade en kilo först, jag tog den. På gud, kilon, det är som att kyckla folk, asså. Ja. Du har inte en chans, asså. Nej, men på nära avstånd, den är bra. Ja, asså, mid-range, den är grov. Men asså, över 50 meter, nej, den är... Det gör fan ingen damage, asså. Nej, nej. Den bara typ vita plåtar. Typ den enda vapnet vi har. Ja, 2,35 meter. Hur kan man vara så lång? Holy mackerel. Okej, nu skiter vi i Jag gillar fan inte downtown alltså.
Jag älskar Nautan, det är det bästa. Det var varför du kör med sniper. Det bryr mig inte vad ni säger. Nej, men jag kör ju med stolen då. Min skärm är jättesvart. Wait! Gearing up, ställer. Kolla, har ni någon bugg så att man inte kan se era namn? Man ser bara typ en prick. Det är så, det är nytt. På dig ibland ser jag att det står Chrysler. Det är när man kommer nära bara. Oj, det var super. Det här är smutsigt från förra matchen. Det är de bort och det. De är i superstor, grabbar. De här laget ska ut oss. Bror, de är jättesass alltså. Alltså, han som downar, alltså vet du vad han gjorde? Jag hör att han är där inne, jag är typ på. Jag hör att han springer där inne. Han bara springer upp dörren, hoppar ut och börjar skjuta mig. Det har varit alla mina play. Ja, jag har en helikopter på mig. Oh, you lucky shit. Eller är det nere? Nej, han är där i mitten. Alltså han har bara pistol på sig, han med helikopter. Det låg där uppe. På dig här. Jag lägger bilden. Och det är folk borta vid brandstationen också, så ni vet. What the fuck? Byter dem, tar du upp. Ni har cash att köpa in, ta en bounty kanske. What, där inne har jag aldrig varit. What the? Fan vad coolt. Det är bara en bounty ass, så jag vill klippa annars. Klass, är det den där? Kan man hoppa härifrån, Chris? Jag kollar inte mig, jag kollar på plats. Steady. Weird här inne. Crack dock, två downade. Bang, bang. Han är höger. Nice. Det är bra. Vi har platser med stussen här. Den här jävla gasen. Ja, jag blev. Jag kunde inte röra mig. Jag började ju. Ja, tur. Du poppar ner den där alltså. Spela rollercoaster istället. Nej. Han du döda var fett weird, mannen. Thank you.
lådan borde ju komma nästan bra för dem. Du har väl rensat detta vapen? Ja, det är inte särskilt. Ampolåda, jag stänger ut den. Den här ligger bakom det. Vill du ta den? Ja, det blir ingen cash. Kör! Var det en bounty krigare de köpt loadout? Vi drar med röda dörren. Ja, vafan. Ta ingen. Vi drar bounty istället. Fast de har sniper här. Repositioning. Small loading. Jag behöver... Någon av er som har sniper här? Nope. Men det är en som sniper här nere någonstans. Här nere någonstans, Christ. Där han! Jo, men jag behöver kulor. Jag har bara en kula istället. Den är röd. Och akta höger ifrån. Det kommer en där, där. Mark the target. Break. En till där uppe. Nej, fuck. Den killen är ju riktigt sass, va? Ja, jävligt. Pusha dig! Där, nej. Halt, reset. Det är typ helt vapen. Det var han som var jävligt skumma, asså. Ja. Jaaa, vilka games då? Sök från lobbyn. Kom in i sådana skumma lobby som vi söker här. Ali. Vi ser ju inte på vilken ping vi söker på här, Ron. Det är det som är. Mm. Ali. Han är inte här. $3.2 miljoner för den här sommaren. Oh. Dollar. Oh. Yeah.
Men hej till dig, Andreas. Hej till dig. Läget till dig. Det är som stadion där. Bägget flyger. Det är ni tysta eller hör jag er inte? Tysta. Jag ska muta. Den andra är break där. Nej men fuck me! Fan vad dålig! Bra. Så man fan fick på de pengarna? De här grabbarna. Jävlar. Digus. Vill du ha en ny load it? Ja. Och jag pinnar ju. Fan vad dålig gula grejer.
Kolla, han går på mina vapen och vill ha en ny loadie. Men tro fan, jag vill ha en ny loadie då! Du fick ju en! Vilken jävla en säker! Du är klar, wow! Smutsigt, alltså. Jag gör ju sådana jävla pockningskar upp i honom. Det är inte bra. Friendly UAV overhead. Special, liksom. Vad fan, det är 2,5 år sedan jag fick. Wow! Fan vad de beamar hit. Vad är detta? Jag danar en och breakar en. Breakar han på mig. Han är inte bättre. Ja. En här uppe. Jag har deli på. Ingen som har granater och skit eller? Då har de bara... Jo, man kan se in genom dörren. Va? Vad fan är detta? Ser ni detta? Ser inte ni in? Nej. Jag ser ingen nu. Ja då. Make for target location. Dubbelt då det. Någon gör upp. Någon gör upp. Hon är uppe va? Ja, alla tre upp. Nej, en uppe. Två är nere. Ja. Skjut på framsidan. De är på bike. Fyra stycken. Har du köpt in en av dem där? Ja, men wow, den snipen du. Vad är det för skitsnack? Han är skitsnack. De pushar, de pushar. Jag ligger safe här, lite. Bara plate upp. Kom här, kom här. Kom här, pusha. Jag tar din M4. Han vill ju till Bayern, så finns det coolare. Requesting recon. UAV entering the AO. Nej, de krigar mot varandra. Bayern, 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 Bayern. Beamad, beamad. Han måste bort. Han är här. Down. Han är ute. Be advised, UAV is bingo fuel. RTV for resupply. Requesting recon. UAV entering the AO. UAV entering the AO. De måste ha gått på loader, de här grabbarna. Vi har ett lag i röven på oss. De kommer, de kommer. Nej, nej, vänta, skulle de komma in. De ska väl till loader här i... Här, det är två lådor. Moving here. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for... Be advised, UAV is bingo fuel. I need recon on my position. RTB for resupply. UAV entering the AO. Enemy UAV overhead.
Det är det laget för att vinna. Exakt samma lag. Jag ser ingen på laget dock. Nej, de har gått därifrån. De har en eller två lyckade på laget. Men tredje lyckade. En av dem tog murren. Det är tre stycken, det är inte en som ni vet. Bajta. De måste komma mot oss. Det där som är choke. Ja, för dem. Ah. Akta dig, jävel där borta på grunden. Och sprid på sig. Och ta nu det tak. Jag går ta här borta. Men här borta också. Det är på mig, kom mig, kom mig. Jag ska lyfta. De har restat under mig. Över dig. De är över dig två stycken. Minst. Minst två stycken. Ja, man är på andra fucking sidan. Andra taket, de är tre stycken. Två var jag var. Och en på andra taket lägger de bort. Tack. Tack. Nej. Du har guldgasmask. Killa. Men va? Du har safety. Vartifrån? Rakt under dig. Han roterar ju på dig. Bara lägg dig ner som du är. Lägg dig ner. Så ja. Nu har du. Bra jobbat, grabbar. Nu har vi det laget som har roterat in också. Kom ihåg dem. Hinner du till den bajen så kan jag gå ner på Lodi. Ja, jag går mot den direkt. Det är polis kanske. Ingen av oss har ammolåda eller något sånt va? Nej. Det låg en ammolåda där med han fucking tankskada. Skit i det. Kör. Där är det laget. Snyggt. Jag går ner på Lodi. Heli. Över oss. Jag går också. Lastbilen. Disabled. Är det där? Ska vi gå upp eller? Ja, måste bara ta lite mer. Bara 39 år. Jag ska fixa banten. Du behöver en bike. Oh my days, Tornet. Jag behöver ammo då, jag kommer att köpa den. Droppa AR till mig. Så jag kan fylla på mitt mag helt. Köpa en ny låda. Tack, grabbar. Tack.
fikant här. De hoppar ner där. Det är deras lag. De trycker. Lån, han fick bounty. Did you? Här, Ali, Ali. Gör vi. Hoppa in direkt. Ja, vi har folk här uppe. Här uppe. Kostig. En till där. Vart vill ni gå på oss? Grön. Grön eller? Fett öppet kopp och komma dit alltså. Ska de åka iväg så är de döda. Den. Ta det från andra. Fan. Det är en dålig grej. Ska vi åka upp här då? Ja, jävla. De har ju bråkat här. Jag har berett på Bima, säger bara Ali. Let's go. Håll dig du vänster, jag håller mig höger. Man kan täcka sig med de här. Oh fuck, yo! Mitten, mitten byggnaden, mitten byggnaden. Jag kan inte lägga mig ner. Tappa mig, tappa mig. Jag försöker. Det går inte. Du ligger där. Vilken snipe han drog. Jag kommer hoppa ut här. Ja, här. Snyggt. Men nej, jag är på väg tillbaks igen. Vad är det? Skit! No way! De kommer ju få mig. Det var min bara. Vänta. Snyggt. Jag har roppat. Jävla vilken snack han drog i huvudet på mig, i fart. Snyggt gjort av honom. Jag ska ha credits för. Här till höger om oss. Jag vet inte om han är i luften eller vad. Han är uppe. Down. Bra. Utifrån eller? Ja, höger. Den är jag inne. Här inne, här inne. Men vad? Fuck me twice. You fucking camper. De är två stycken där, två stycken. Tre stycken, det är fullt lag, fullt lag, fullt lag, fullt lag. Fullt lag där borta. Pissen, yes. Ni har pengar som ni kan köpa in mig. Det är folk som bråkar på bron bakom mig. Det är bron på kullen, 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 vänster. Vänster, vänster, ja, där. De är två stycken minst där bort. Any break? Med en pika! Han pikade ju. Men de är två va? Ja! Nej, byggnaden är sant här. Ja, ja, han skjuter på den. Han är skjuter. Killar, kött. Ge mig en skön.
Bara att du tar Deddy. Down, en down. Längst ner, bottenvåningen. Down. Kommer med dig. Den andra har självfatt. Han är skadad, skadad fast. GG. Ali, kan du gå ner till bajen? Vi gör något av livet. Yes, sir. Vi hade inte pengar för 1400 år. Nej, det är sista bajen där. Jalla, kom, täck mig. Det är bara 10 kvar. Vi måste ut med det här äckliga laget. Ser du en grappen på dig? Ser du den? Står du grappen bakom dig? Satsa på den sen. Rakt bakom dig. Är du med? Du får springa upp i dalen. Nu går loss på dem här. Jag tror jag ser den. Åh, här! Fan vad nice. Ja, du hade mycket vapen och grejer där alltså. Mm. Han skötte vi plopp, plast. Dana han har in. Ja, så blir jag bättre bakifrån. Sant. Kom in, kom in, kom in. Vad är det här? Kom in, kom in. Wow! Ja, men du fucking skojar med mig! Han är skitsnack. Level 10, den cheater. Han cheatar. Fuck you! Jag har cheater på er, grabbar. Han är cheater, Ali, han är cheater, säger jag ju. Ja, han är cheater. Han är uppe i berget. Ja, han siktar inte ens på mig alltså. Han siktar inte ens på mig. Då kör du in. Nej, det gör vi. Nu, där är cheater, det är cheater. Bakom dig, plast. Du ser han bakom den lastbilen. Framför dig. Höger, höger, höger. Check, what's up, bro? Thanks for the leg. Det är inte en han. En till vänster direkt. En till vänster direkt. Fick de ut cheaten alltså? Nej, nej, han ligger där, han är där fortfarande, du hör. Där kom. Lämna inte. Kolla nu. Kolla, skick. Det är hittills. Där var det. Ja. Det är han mot en. Vad är ni där uppe? Han har någon jävla bugg, någon jävla grej med att han cancelar hans reload animation. Ja. Det laggar varje gång han laddar alltså. Ja, men det är ju fast reload eller vad fan heter. Är du? Ja, det är så jävla bullshit. Du är så rolig va? Den killen som kommer hoppa från bron är ju helt. Ja, det är GG alltså.
kan det ens vara kul? Jag fattar inte. Ali, när du söker, sök genom lobby. Inte över 100. Fucking little bastard. Fucking cheater. Grumpy kitten, I hope you get eye cancer and hand cancer. And I hope the cancer eats you. Wow, that was great. Fan fett. Hey boys, jag måste kicka. Hej då. Nice game, GGGGs. Vi hörs. Vi hörs vi. Tack för idag. Thank you. Ska jag kicka er? Nej. Fixa. Lämna bara. Jalla. Ditt party. Fan av sig. Hoppas han får ögonkant. Och handkant. Han ska spela. Visst så önskar jag ingen det. Men ändå. Grumpy kitten. Block. Vi hade ett kul för mig. Dog och sen bara plötsligt dör jag igen direkt. Jag kommer tillbaka och bara, okej. Vad roligt. Hur går det, grabbar? Det är heller. Nej, det går bra. Är du tillbaka? Jag är tillbaka. Welcome. Är du online? Welcome, welcome. Jag har sålt moppen också. Fan, vad gitt. Fan, är du 15 eller? Motcykeln alltså. Mm. Inte du online med spel längre, Plast? Ja, det är ju. Ja, det gjorde du. Ja, just det. Jag har inte det som vän på mitt feta konto. Den lilla vi tar. Hehehe, boy. Så du leder då, Dennis? Jag tar det som ett ja. Ja, sorry fan. Jag var i köket. Jaha. Men ja, nej, ledig. Vi har inte öppet söndagar längre alltså. Vad sa jag? Nej, vi har bara öppet söndagar under sommaren alltså. Taggar du nu på när restriktionerna släpper alla fylla i kalas igen? Nej. Jag tycker det är bra så som det är nu. Ja. Nej, fan det ska bli gött typ. Men får se vad vi gör utav det hela bara. Ja. Det är jävligt tråkigt. Så är bara. Det är så här 40 personer och grinnar som vill ha hjälp allihopa. Mycket lättare på när man bara sitter vid bordet och har en lapp med vad man ska ha istället. Ja. Kan man göra allt i tur och ordning liksom. Precis. Men, fan. Det är väldigt kul. Varför behövde du få ut en konto och tänkte att... Nej, jag vet inte, men han behövde uppdatera Lisa eller Peter eller vad fan. Så kom han in till Tink Tank Fish. Fan, glömt av mejlen.
dödsmål. Men det är någon bugg bara för att det är flest som har dödsmål. Jag läste om det här om något. Det släpptes med season 5 reload. Det blir en cirkel runt en kille. Stoppade för 5 kills den här gamen. Det är level 11, första precis. Vad säger han? Om Tobbe får över 5 kills efter game. Gissa som rip-köpte eller? Sluta klaga. Och gå på uppdrag. Var det jag men hoppa på ett annat tag. Fan, jag är ju köket, pojkar. Man ska bli skepp nu också på det, okej. Okay. Ett lag till, landa på taket runt omkring er. Han. Nej, fuck the donut. Han är cracked. Nu har hoppat 5 advanced, tror jag. Vad fan hände? Du har bara i bakom.
Höger. Inne på gården. Vänster, vänster, vänster. Bakom dig, jo. Där. Är det folk här, vad säger du? Ja. Han drog upp i styrsel, precis. Hoppa, gör vi också. Yes. Ja, de har jag grabbat. Jag droppar in. Har du den plus? Vänta, vänta. Han är one shot han med mig här ju. Bra. Färdväg. Varför dör han inte för? Han har ett halvt år i min termin. Objectives update. Move to the next location.
Enemy UAV overhead. Vem är lille skutt? Oj, vi kommer. Kolla på, jag vet vad du är. Han tror exakt vad han dödade mig. Vadå, dödade han dig, lille skutt? Ja. Nej. Men vem är han? Nej, jag har strumpat. Ville gibba sig. Sitt här igen. Med evil load, att den landar inte där plötsligt. Men den var skitsafe på den här. Ja, du kan gå och dyka där på och köra på. Det är en kille där. Vart tog du? Hur vet du? Uppdraget uppe. Jävla mycket har inte du grindat kammon alltså, Grainso. Det är alla jävla tiden jag inte har varit i Wolf. Jag vet inte att det funkar. Är ni break last killen? Det är roligt att köpa in mig om ni lägger upp. Så är det åt fem. De poppar ju i vis hela tiden. Folk har inga 100%. Hade de droppat några vapen vid loadet, de killarna som har tagit den eller? Nej, det inte jag. Nej. Du går ner på mina gamla grejer. Ja, jag har ju inga loaded vapen. Oh. Det blev så här. Jag kan bjuda mig ner den. Den är halvkoppen nu. Fågel, jag droppar båda mina vapen. Får man loadat där eller vadå? Nej, vi får massa pengar, ammolåda, plåtlåda, särskilt, grejer i vis. Vi får typ 25-30 000 för det här. Men ni måste täcka mig. Det är inte bra att stå på mig. Ja, du ser. Han svarar alltså upp med eld när jag breakat han. Allvarligt. Jag har 18 000 på mig, så jag ställer igång där. Vi måste upp med Muni. Bra snygg. Jag vill köpa en lorry. Cast it down också. Jag ger upp båda på. Jag köper in och köper en lorry. Jag vill gå tillbaka till. Där har ni. Där har ni plåten. Vad var han som dödade dig?
stora scenen. Han är fett down. Han har en kompis till där borta. Jag sköt ut han då down. Ja, det är en till där. Där står han. De är två till då. Det var inte skinny som dödade. Jag går fram. Du måste klippa ammolåda. Och han snipar hit. Där borta. Sover den stora stenen där. Ja. Jag vill bara stå och vänta så att knepa han att vi har recon online. UAV enter the AO. De är där uppe båda två, den stora stenen. Ja, ja. En är lite längre höger. Den stenen är säkert lite också. Där då. Movement! Vick! Han är ute. Du måste plata. Jag har inga plates, jag har inga skott på min sniper, jag har ingenting. Requesting recon. Åh oh, shit, jag blir stormad där i gymmen. Kom mot mig då. Så jag kan ge dig plåtlåda. Var, var? Jag ser han, ser han, ser han, ser han. Break. Yeah, mother be. Hello. My dad. Mark the aid station. Enemy UAV on the head. Be advised, UAV is bingo queue. Be advised, UAV is bingo queue. Where the ghost at? RTB for resupply. Hey. Yo. Fan, we were 600 till. Vad dog du förra gången? Du pratade på min SM. Jag dog. Jag ligger där i träden. Där ligger dina loot. Ja, de har köpt hus bakom oss. Vi har 3-9, vi har ju råd. Han är fucking one shot där bort. Då kör de dig. Ja, vi får andra sidan, stora sten. Kom bort till mig. Där är det. I öppningen, okej? Okay? Bort med ditt jävla smuts. Så. På oss. Han är höger om. Båda är det två på den. Två. Behöver du ammo? Jag har ammolåda. Här. Gå inte vidare nu för att spränga den. Åh oh, fuck, sniper höger om. De har koll på mig nu. Någon av dem kommer ju pusha mig. Uppe på honom, break. Få mig så jävla hårt med faran, det är fan sjukt. Den är hård, den är riktigt äcklig fan. Ja, det är mycket damage. Mm. Speciellt på dig också. Den är riktigt bra där. Det var svettig lobby från första början. Yeah, boy.
So what? Jag fattar mig inte. Ni är de svettigaste grabbarna jag känner. Okej? Okay? Ni gör allt. Men ni tål inte allt. Ni dör som nosar. Jag klarar inte av det. Alltså what the fuck? Nej men alltså det jag menar jag. Okej. Magsyra så fort jag ser ett hörn. Går man i Superstore Boneyard, train station och svettigaste ställena av allt. Vi vinner lätt. Vi har allt under kontroll. Det är där vi men vi hoppar downtown. Oh no. Kalla fötter direkt. Nej, inte downtown. Okej. Okay. Styr upp stranden som en galning. Jag hade gillat om jag hade haft riktiga vapen. Det var kul. Jag har ju fått timmar. Jag har fått nio. Jag kan inte ens få ladda. Karina, den är extra. Varför har inga andra rekyl i sina vapen? Det är bara en attachment spot. Oh my god! Det som är det, jag får ju inte veta vad fan det är. Nej, det var faktiskt inte jag. Jag har låst upp ett sikte till X-M4, det är det enda jag låst upp. Ja, nice. Det är skitbra. Det räcker. Ja, ja. Du måste slå på inbotten så är det färdigt. Yeah. Nu blir det vinst! Jajamän! Tjena Bocke, tack för like Antonio. Tack så mycket för like också. Ett lag går in i airport. Landade fullt lag högst upp. Det är dörr här i mig. Vill du ta skiten? Det vill du inte. Det gör du. De är under oss. Får vi hjälp här? Jag är på dig, jag är 40 meter från dig. Tjena! Läget för dig? Går du på jobbet? Du fick ingenting med punks, by the way. Där är han. Sista killen.
Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Enemy UAV! Ska vi ta han? Vem har väckt upp dörren? Jag. Jag kommer. Lämna nu. Bara bra gubben, bara bra. Det är ingen vispel, men det kommer. Vi har bank här. Vilken dörr tog ni? I trapphuset. På vägen till garaget. Sen i rummet när ni valde dörr då. Längst till höger. Du ska ta den utan blixtar. Okej, Ismail, vilken fin. Vad det är, ser jag inte. Om det ser jag när jag har börjat skjuta på det. Shit, den är för sjukt. Har du satchel eller plast? Ja. Skjuter du? Lastbilen har varit. Där är den. De har inte bra i den lastbilen. Det var en till här. Ja, du kör röd.
jag behöver inte en lastbil till. Ska vi köra runt på lastbilar? Vad ful av sig. Let's go. Oh! Vi har en jävla här. Det är två stålers där, du som tycker om Snipa på mig från kullen. Vänster bak. Jag blev. Åh, herregud. Fan vad äckliga vi är. Åh, herregud. De här grabbarna hatar jag stämmer. Min lastbil är nästa paj. Måste kanske min. Vi lät mig lite skräp. Fan vad roligt det här var. Där har vi lastbil. Yo Wesley, what's up?
Det hade varit bättre. Ge mig en bike. Okej, ge mig på den som är närmast. Spring runt i teleparken. What? Teleport. Tack för att jag hittade mejlen. Ja! Har du inte ens närhet? Det var inte ens närhet av den mejladressen jag trodde det var. Det är alltså. En iCloud-mejl. Jag kan inte ens minnas att jag någon gång har använt en iCloud-mejl i hela mitt liv. Du är Apple. Du det. Kan ni nu ta ett band? Droppa in en till, två till. Wow! Yeah, boy. 200 mail här från Call of Duty på mina iCloud mail kan man säga. Där! Han bara sitter där och kollar jävla hår! Det är en till pass. Han är nere. Kolla om du ser på Harpy. Du hör ju han. Eller är det en kropp? Han är i andra huset nu. Kör då. Hör. Är inte upp där alltså? Det går inte. Jävla loading är i väg. Nu glömmer jag alltid att det är tre, det är två, men det är viktigare grupper, tack, tack. Bra under dig. What? Står taket på hangaren, alltså. Ja, ah, vad snyggt av honom. Nej, det trodde jag inte, alltså. Ja, ja. Och där är han. Jajamän, fuck off. Bra, är du nöjd? Jag vågar inte med ditt riktiga konto nu. Strax. Måste ändå igång den här klassen. Måste sätta på OTS:en igen. Alltså. OTS:en är bra. Den är, alltså, den är brutal inomhus. Hello, fit fågel. Hallå. Nämen, du har like. Nej, jag fick mail. Jag har 113 mail från Call of Duty på min iCloud. Det är koderna för att kunna göra den här tvåvägsverifieringen. Jag har försökt. Va? Jag ska logga. Nalla, vart är något?
perro. ¿Por qué está lleno de purpurina? ¿Qué has hecho? ¿Eso qué es? No, eso no se hace. Tío. Déjate. Tía. Me gusta mami. Mami, yeah, boy. Kan jag få mejlet någon gång eller? Ekman, det är bara att hoppa in på Discord när jag har sagt till dig. 14 minuter. Tack för like. No, no cierre. Tack, tack, tack Sonne. Varför blir det så här? Ekman. Om du ska hoppa in så gör det. Ska du inte hoppa in? Yeah, boy. Jag kör väl en timme till eller något. Min fru kommer snart. Jag äter maten. Jag har inte ätit glömt. Boff till toast. Ja, det behöver jag med oss. Blir det då? Tjena, gubben. Tack, like. Vi får se om jag kommer in nu eller inte då. Jag gick köpa det nu, Nis. Vet inte vad. Nej, då vill jag ska göra det nu alltså. Men om jag misstänker, vad jag misstänker är att den buggen är kvar och att du inte kommer komma in på ditt konto. Vare sig du har authentication eller inte. För det är en jävla bugg här med reload som har kommit ut. Och då är det till vet. Liridon, säsong 6 kommer om 3 veckor och 2 dagar. De hinner fan släppa en säsong innan de släpper både Vanguard och Battlefield. Intressant. Hur går det? Kan vi köra runda fågel eller vad gör vi? Nej, jag kommer in på gamla kontot nu. Jag får inte det att lira. Är det new name eller är det new name? Men du ska ju få en kod och har du satt igång two step authentication, vad fan det heter? Frågan. För då kan du koppla det till mobilen också. Jag vet inte vad. Ja, det är ju det jag fick göra, men jag får aldrig mejlet nu längre. De har skickat färdigt mejl till mig nu sen krånglet. Nu kommer en kodjävel här. Ja, ja men då väntar jag. Så. Nej men det kommer nog, vi kommer få inget svar på om det här funkar eller inte. Vet man hoppa in på Discorden först.
Ja, men efter du trycker in koden så ska du gå vidare för att kunna ändra lösenordet. Eller har du redan gjort det? Jag har ingen aning. Går du för det? Jag kör du bara. Det är lugnt. Du är inte så online. Man har fan haft det syn länge alltså. Allt för då? Jag har väl inte tänkt på det. Hur är det? Just det. Ja, ett god tomat. Lägger till mitt bankkort. Så jag var tvungen av. Yes. Nice. Intel sorted. We'll be deploying shortly. Det var lyckades handla det, det vill jag se. Wow! Ingen fara, ligger det då. Jag klagar på mina jävla hopp. JP. Mm. Tittar du till vänster när du väljer dropp? Skicka det. Det är ni, välj hopp, välj ni. Jag bryr mig inte. Jag är alla där. Det är ju högerplats. Kan du inte din höger eller vänster? Nej, jag har bara här. Oh, jag har satt och väntat på att skriva fingret höger. Jag hålla käften på dem, vad fan händer? Wow! Vad så hallå! Okej! Okay.
Du. Tänker ni på mig? Alltså vad det är fan first på en semifire, fan. Folk på blå också. Oh shit. Tack. Fast sniper bort. Fan är det någon sniper ifrån? Bullen tror jag. De är där uppe. Jag sa. Det är han här uppe. På grön. Hur ska du i murre där för alla vill ha dig? Jag är över och fel. Wow. You successfully defended yourself. De är där inne pass. Kan vi köpa en loda till så jag kan få vapen av er? Ja. Ekman droppa cash. Jag har inga plate på mig idag. De tar dörren ju. De tog dörren. Ah, ja, droppa cash på vägen. Jag måste ha plåtar också. Enemy UAV overhead. Jag vill ha en sniper och en SMG. Jag har nu gått på någon kanon. Ge mig cash då. Plast. Vi måste ha två lugn, han har inga vapen. Jag tror han tog loadouten här. Jag kommer droppa en OTS och spyttare. Tack. De ligger. Bryter en här. Bil. Inkommande bil. Alla de är superskadade. Ja, det är två down. Vi är en bakom oss. Ner med han då! Bra! Men det ser jag igen. Vad är det här? Nej. Jag måste ha plates alltså. Jag måste ha plates. Droppa innan du tar dem. Jag hade ingen. Droppa innan du har. Jag hade ingen. Ligger han på lägen. Jag har fått det. Jag var borta. Inne i rummet. Nej, det är till singel. Han har cash. Tack. Det ser du igen. Ja. Ah, ja, vi kör ett superpush i Kano. Köttan är på vinst nu, ska jag försöka få ni på mitt andra account. Ja, ah, smart, bra. De har köpt load här borta. Yeah. Glöm inte att vi kör quad. Ja, det borde jag säga till mig själv. Det är... Jag hade 3% i verifierad profil på kod. Låt 3 bara, jag har typ 30%. Ja, jag hade 3, nu har jag 70%.
Det är bra. Ekman, två lök på varje. Köp UAV. Kommer simma. På dig Ekman, höger. Det är det för mig en ghost vad jag inte gör. Det är sant. Var är han? Jag downade den på parkeringen. De är där. Jajamän. Jajamän, de är där. Skit alltså. Vad fan, starta och stänga av det här förbannade. De har ju full fokus på mig nu. Jag har ingen viss på dem. De är inne hos dig. Han sköt mig från grön. Ser du inte han nu då? Bra. Oh, break. Nej, slut på skott! Han har fett svett i den killen! Fick du han plast? Jävla kung! Snuppade sin bossa med sina jävla kimbo-stolar så alltså. Försvinner. Ja, det är ingen bajs på oss. Downloada Google app. Nej, jag har den här. Jag ska. Åh, det är smutsigt. Vad klippte du honom? Inne i gas. Jag ser, han ska. Jag fick en kille här uppe. Out of my way, I'll drive. Ligger en kille. Ja. Jag provar plats på plats med. Nej, det gjorde han. Ligger stack, köp en kille. Ekman, här. Ja, jag kom. Jag kommer ner. Lastbil, full flak på mig, full flak på mig. Fucking arai! Nej, du skojar! Är det arai eller? Nej, borta från er. Han står sitt sniper. Ja. Hur fan kan han veta hur vi kom där? Han är ju bullshit. Fan vad bullshit han är. Wow. Först köra bil. Men jag hinner väl dö innan du kommer. De kör mot mig.
Han är på min kropp. Så han vet exakt. Han vet exakt vad det är. Aktade folk på Array också. Vad står du inte med ditt pay to win? Det som är svart i mitt. Jag vet inte, jag gillar denna. Det är bättre, ja. De bråkar nu. Jag såg han här precis. Men... Många uppe på. Nej, det känns som en normal lobby. Andra cirka 50 pers. Det är bara oturen att han på array-klippen. Akta höger ut. Vad fan kommer han in i? Stegen, han har på steg. Finns det en stege? Ja, på baksidan. Fuck me, alltså. Stegen sen upp in i fönstret. Det är fan det äldsta tricket i Google som finns. Det var ganska kul att döda han som kommer från luften upp. Ja, så han landar ju på det jävla fan. Mycket chockat i ett lag som campar på Prinsetaket. Det är väl aldrig tro. Ja, eller Fågel, vi är i lobbyn som ska komma. Tobbe. Jag kan inte göra. Åh, vet Fågel online. Yes. Ohoj. Kan du bjuda in mig? Vi har gjort det. Jag har bjudit in dig i game också. Jag har inte fått en inbjudan. Han har en inbjudan. Jag har bjudit in dig flera gånger. Ska vi via Discord då? Såja, nu har vi svettet tillbaka. Nu händer det grejer. Yo Mike, what's up brother? From the another till same mother.
By the way, de ska nerfa aim assisten. Venga, venga. Så, när man har lite vapen man kan skjuta med. Det skulle bli kul faktiskt. Ja, gett. Men alltså, de behöver inte nerfa aim assisten som är alltså liksom konsol. Men de behöver nerfa den när den är på 120 FOI och grejer alltså. När man sitter på PC med kontroll. Det är där den är. Har du aim assist på PC nu, då säger du? Men alltså om du kör med kontroll på PC, ja, 120 FOV och högre FPS och allt det här liksom. Mm. Den jävla aim assisten som är med FOV är ju helt brutal jämfört med hur den är på konsol alltså. Jag märkte fan ingen skillnad när jag bytte. Ja, det är skillnad alltså. Får fan inte spela utan FOV på kontroll. Nej, den är ju... Enda jag kan göra utan aim assist är med snipern, utan snipern, eller med snipern. Det är gud. Yo, oh my god, dude! När vi kör sniper private match på Modern Warfare liksom, då kör vi allt utan aim assist. Ja, välj hopp på det. Mm. Here we go! Let's go! Gå in i rummet. Teammate has been cleared for redeployment.
alive, you earn your freedom. Fan vad kul. Nice. Give them some choice. Finish their mugs with a well placed stun. Höger plats. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. If you lose, you're done. Sort them out or capture the objective. Bro. Yeah, boy. Oh. Mami! Oh, fick du det, din jävla tuggubbe? Yeah, yeah! Droppa ner cash! Droppa cash, jag bakom dig! Droppa pengar! Droppa pengar! Bra jobbat! Ja, det har jag. Du behöver klä sig att äta. Ja, jag behöver mat. Köpte ni gör vi, eller? Det är bättre ek man gör det som hardline. Åh, oh, kolla, man kan välja en massa loadouts här. Fan, vad kul. Vad roligt. Det är en stackars salt här bort. Jag har tagit två med sina egna vapen. Det är inte något av det bästa jag vet. Men boys, tappa Jesse Bratte, vi var inte igår. Hallå, hej, hej! Oh, läget! Titta till dig! Behöver du ha en skott, Ekman? Motsyke behöver oss. Är det ju kul att vi ska filma? Jävligt bra. Verbe. Massa folk är med oss. Ta hojen här ju. Wow! Han är inne här, pass. Här in. Under dig. Vad fan var han?
Ja, ah, han är här. Öppna dörren. Fast. Fan, hade han förvalt? Oh, vad mycket folk det här. Alltså jag blir superpushad. Det är fullt öster. Var är ni? Vi kommer nu. Kommer nu. I got killed by a bot. Med bank flera stycken. Hej, spräng över dig. Är ni down vid bajen? Är ni down vid bank? Det är en tredje. Han har sånt äckligt skin. Ja. Han är här fram. Ta det, det är någon sitt restar uppe nu. Nej, nere. Kommer under det. Vi har ju 3 stycken igen. Olika lag eller? Alltså, nej, det är samma lag. Samma jävla äckliga lag. Jag har droppat tillbaka på dem. Jag ska fan ha jävla äckliga och jävla. Jag har loadat på mig. Jag kommer köra in i cirka. Jag droppar på den loaden. Jag droppar loadat innan för cirka i alla fall. Vänta på mig, Ekman. Då kör tillväg med bil. Vi får också komma från golen. Vi kör. Kom, kom. Vi behöver pay för dig. Hoppa ur bilen. Vi har ju gatekeep på dem nu. Kan du droppa plåta till oss, Ekman? Droppa lådan här uppe på kullen. Jag har plåtlåda här. Kom här. Jag droppar en bullfrog här. Jag tar en full i lådan. Vi ska klippa de här jävlarna nu när de kommer över. Kom igen, boys. Var redo, var redo. De måste förbi till V-station hela kör. Mark och Budek, man. Någon downade iskraskinnet, han ska finish move. De kör lastbilar framåt. Det kommer fler här nere till höger.
Ja, jag har inga snipekulor, fan vad tråkigt. Jag har noll i plott, aj, jag vill köpa en sån. Kan vi inte skrapa ihop till en annan låda alltså? Jag behöver plotta, ja, droppa plotta till mig då. Tippan, du har ju bra pris, så köp en annan låda. Ja. Droppa plates också. Han har nog med plates också, kostar 1200. Ja, Tippan, köp en plotta till mig. Köp. Jag behöver, kan jag få en liksom? Okay. De är här uppe vid skolan. Det är en massa grejer på parmen. Droppa plåta igen. Det finns, det ligger hur många ställen. Jag har 40 sniper som vi behöver. Kan vi gå upp? Vi går och tar airport taket till början. Kom. Det här är bra sikt. Alla ghostar det. Ja. Ghost vi här. Ja, jag offrar mig själv. Jag tar grapple upp. Jag är safe. Jag vill bimma från airport garage, eller från bilen då? Ja, de är här på lila, det går bara. Åh, bakom oss! Tack! Nej! En down här vid dealer. Du är ensam där nere. Där är folk. Down nu. Här inne var han precis. Han är under mig. Jag har en steppa under mig. En till graf. Jag måste köpa loadie här. Ingen sådana, det är ingen under, mitt under mig alltså. Till.
Snyggt! Kan du rädda, rädda, rädda! Åh, oh, vilken kung du är! Wow! Tobbe! Vilken kunglighet! Ja, jag tror det. Tycker jag såg något. Ammolodan ska jag fan bära med mig. Jävla bra. De har köpt, om ni köper in, lyckas ni köpa in där nere. Ekman, det ligger en massa grejer här uppe också. Enemy UAV overhead! Jag landar på mina grejer. På grönt har de köpt in, så ni vet. Så fint, de har köpt loading, förlåt. Ammolådan ligger här. Lägger flashes överallt. Jag hör folk under mig. Jag vet inte vilken kropp som är din, men... Då vet jag vem som tog den. Fy fan, ma che carino che sei. Ja, jag satt och väntade, det gjorde jag. Jag campade skit. Okej. Okay. Durable gas mask och ammolådan. Fan då, jag höll på att klippa han! Kan någon av er komma upp snabbt? Kom! De är på bron, det är en stor fett krig där uppe alltså. På bron? Mm. Motorcykel på väg mot mig. Sitter i tornet och kampar. Ska försöka rädda Craze här, som ligger där borta och kvider. Jag ska lota lite för att jag kommer. Oh, du testar verkligen vår vänskap. Vad fan, du lootar alltid innan. Jag ska bara testa... Jag hade aldrig lootat innan. Aldrig någonsin. Vad fan är det här? Nu kommer folk springa här nu. De är break under mig. Precision, akta, akta, akta. Jag är safe. Jag är safe, akta. Akta sig på det här nu. Nej, det är lugnt. De sticker med bilen, de här smutsen. Där. Destroy. Det skrivs ju nu, det är ganska offensivt. Vi måste röra på oss. Vi måste röra på oss. Vi får ta samma rotering som de här grabbarna. Eller... Vi kan ju ta... Nej, fan. Jag hör folk under mig. Ja, tänkte vi skulle ta... Plast? Fan, vi måste upp och hjälpa Plast. Det här är ett svettigt lag. Akta bara ryggen nu. Vill. Jag är sniper från tornet. Okay, vi är safe. Bra, snyggt Plast. Han har köpt in där uppe. Du kan köpa in mig om du vill. Restaurang. Släppar av i systemet. Kommer att jag inte känner. Skit ner det.
Han har i alla fall, kan någon skjuta mot tornet? Han sitter och siktar på mig. Kom igen. Fan då. Nej, nej. Nerifrån, nerifrån. Wow, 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 wow. Det är olika lag högst upp och mellanplan. Jag är safe, jag är safe. Kan ni komma ut? Jag har bra durable gas. Har du också pass eller? Vi träffade uppe på tornet. Mm-hmm. Men vi har folk. Men du fucking skojar! Men han är skitsnack, han som klippte mig. Han, vänta, vänta lite. De är bullshit, det laget. Ja, den är fin, Roman. Han, Roman, var är han? 14, 19. Ja, gänget står precis där fan. Ja, jag ska också hoppa kärlek. Jag ska också. Ha det gott, ha det gott. Jag är tillbaka till skjuttiden om ni vill spela sen på. Ja. Då har vi fler, nu hör av mig från här. Hej. Hej. Nu har ni gjort bort det. Det är smutsiga jävla. Nu har ni gjort bort det. Gå skit ner er, jävla äckel. De här grabbarna min. We should make for the safe zone. Extra lethal. Thanks for watching, y'all. Jag hörs lite senare, försöka vinna lite. Erik, tjena, tack för att du har gått ut. Ha det bästa alla, boss till boss, hej.